Varmt välkommen tillbaka till Fantasytuben och vi är ju mitt inne i vår serie där vi kikar lite på Double Game Week-alternativen och för att kunna reda ut vilka som är de bästa i Häcken så har jag kontakt med min vän Petter Andersson. Välkommen Petter! Tack så jättemycket. Kul att vara tillbaka igen. Ja, grymt. Gjorde du bra senast och det var ett riktigt gott snack där trots alla strömavbrott och sånt som händer runt omkring där. Ja, herregud. Det hoppas vi att det blir lättare den här gången. Än så länge går det bra. Än så länge funkar det. Det blir Ja. bra. Det blir bra. Du, vad ska man säga om säsongen? För det känns ju som att det har gått på räls men att det kanske har hackat lite de sista matcherna. För statistiken har ju sjunkit lite, men vad är din liksom feeling på Häcken som supporter? Alltså, försäsongen gick ju bättre än förväntat. Man tänkte ju med Jeremejeff-tappen och så här att det kanske kunde hända grejer och bli lite svajigare. Men försäsongen var ju strålande och såg nästan för bra ut för att vara en försäsong. Och sen så började ju allsvenskan lika bra och det kändes ju som att ja, men, spelet såg fint ut. Och jag tycker fortfarande att det gör det. Det är ju alltså hackat. Det är klart att man får höga förväntningar på Häcken som man vanligtvis inte har. Men när man ser en match som liksom, man spelar ut ditt kära DIF och i andra halvlek. Och det är typ en av de bästa halvlekarna jag har sett Häcken göra. Så är det såklart att man förväntar sig då att amen, nu ska vi till Halmstad och ta 3 poäng. Så man kan väl säga att det har hackat lite men jämförelsevis med andra säsonger så är jag ändå nöjd och supportrarna är ju liksom fortfarande väldigt nöjda och ser liksom inte att det ska vara något bestående hack i skivan. Just det. Nej, och det är ju fler än ni som har gått på pumpen borta hos Halmstad där. När, får vi se. Borde skicka dit någon som visar dem hur man klipper gräset. Ja, alltså det är ju fler som har gjort det och jag tänkte väl att amen, Häcken, vi ska kunna klara det. Men jag blev lite besviken ändå när de börjar klaga på gräset. Alltså jag fattar att det är torrt och kanske långt och sådär. Men man behöver inte säga de grejerna. Det var mer än så. Så det är en liten tråkig bortförklaring kan jag tycka. Nej, och ni har ju liksom, överlag så har ju Häcken gjort det riktigt, riktigt bra, haft ett otroligt fint spel i de allra flesta matcherna, men ni har ju ändå överpresterat XG. Hur mycket skulle du säga att det säger någonting om att XG kanske är lite missvisande ibland, eller säger det snarare någonting om att ni har extrem kvalitet liksom i leveransen till målskytten och liksom i avsluten? Alltså det finns ju jag har överpresterat något enormt. Jag var ingen spelare som jag tipsade om innan. Jag känner att liksom, nej, men det är ingen riktig fantasy-spelare som jag hade velat satsa på. Men han har ju verkligen överpresterat och jag vet inte. Men Förlåt, vem pratar om? Det hackade i inspelningen där. Men förlåt. Jag pratade om Benny Traoré. Traoré, just det. Just Traoré, det. Att han har varit en som har överpresterat, tycker jag. Och jag känner att ja, det är lite som ett luftslott. Men vi får se, jag kan göra fel där också. Men de senaste matcherna känns det mer att jag känner att amen, det är ungefär där han ligger. Ja. Levererar returns ibland. Och så har han kanske 3-4 blanks. Och så gör han något mer. Nu när han är på straffar så är oddsen högre att han. Eller oddsen är ju bättre att han, när det gäller att han får returns. Ja, och det kan man ju börja säga är positivt och negativt det här med att straffarna tas med i statistiken. För det är negativt för man får ju inte straff varje match. Men samtidigt har ju Häcken ett spel som gör att man kan få straffar när man är så aktiva i motståndarnas straffområde liksom med löpningar in. Ja, ser man till Larsen till exempel så tror jag där snarare att alltså det är en enorm kvalitet. Han är ju i otrolig form och jag tycker att han presterar riktigt bra i ja, var och varannan match nu. Och det hade jag inte förväntat mig, men där är det kvalitet på avsluten tycker jag. Jag menar om vi ser till Traoré, den assen han får när han eventuellt nuddar med tån. Han får några straffar. Jag tycker det skiljer sig lite ifrån honom och Larsen i. Även om kanske statistiken säger detsamma så säger sanningen något annat. I alla fall i min upplevelse.
Ja, om man bortser från den touchen har väl han inte gjort poäng liksom, i spelet sen omgång två var det någon som sa där i, tror det var Fantasy Guidance-podd, så det har ju liksom blivit lite torrare där helt enkelt. Ja. Men om vi kikar lite på startelvan så är den väl ganska lik det som vi funderade på innan säsongen här, men Ja. om vi börjar med Abrahamsson så känns det ju stabilt för honom i målet. Ja, alltså han är ju given såklart. Sen så jag som har suttit på honom ett tag är ju riktigt trött på de spruckna nollorna, men som startspelare så är han ju absolut given. Det är ju inget att säga om. Sen är det ju Fridriksson, Hovland, Sandberg och Lund där och då får man ju snacka liksom förväntade minuter lite för de allra flesta av oss som har spelat längre. För att inte säga alla satsar ju på att köra bussen i nian, men vilka Ja. spelare känns liksom trygga i bussen skulle du säga? Ja, jag tänker nog vi får utgå ifrån liksom den här double green week. Och i bussen så, alltså Lund, Hovland och Fridriksson. Skulle säga alla de tre. Sandberg är ju osäker, dels för att jag har inte full koll på exakt när Hammar kommer tillbaka och hur det påverkar. Så då skulle jag säga att man avstår honom. Men Lund har ju tagit ganska mycket offensiva bonuspoäng och har ju möjlighet till att komma runt och få någon assist där. Hovland har ju, alltså han är stabil, han tar ju alltid en DB. Och sen så har han ju en hög höjd med tanke på att han kan komma upp och nicka in lite bollar då och då. Som vi har sett prov på. Så där har vi en höjd tycker jag som egentligen är högre än Lund med tanke på att han gör ju sällan mål, eller han har inte gjort målen. Men han kan ju komma runt och få lite assist och bonuspoäng och sådär. Sen Fridriksson har inte varit så mycket liksom. Jag tänker returns och så är väl han kanske lite svagare på det. Men däremot så har jag sett i statistiken att han har ju ganska så bra bonusunderlag ändå på defensiva bonusar. Precis. Framförallt mot lag som är lite bättre. Så det är ju de tre skulle jag säga som är ett alternativ. De flesta sitter ju säkert på trippelt Häcken redan nu och en besvikelse kanske matchen som var senast när de inte levererade särskilt mycket. Men det är ju Degerfors hemma nu, vi får startelvan, alltså allt i frid och fröjd där. Men sen är det ju Malmö borta och Diffen borta. Det är ju två, kanske, jag ska inte säga Djurgården är den tuffaste matchen. Så det kan vi inte säga än riktigt, med tanke på våran säsong. Men Malmö borta måste ju ändå vara den tuffaste matchen på säsongen och Djurgården är ju ingen Ja, enkel bortamatch på Tele2 heller. verkligen inte. Så Det det känns ju som är att liksom, det kommer förloras nollor troligtvis i båda de här matcherna. Är det värt att gå på en Häckenförsvarare tycker du? jag har full förståelse om man inte gör det. Med tanke på att Häckens offensiv ser mycket bättre ut och det finns fler valmöjligheter där. Men då går man upp lite i priser och då behöver man ha in någon annan back från annan double game week-spelare som kanske är dyrare. Så jag har full förståelse om man inte gör det. I nuläget, jag har hållit på och fingrat på mitt frikort här nu, jag aktiverade för några dagar sedan och tittat runt. Och i nuläget kommer jag ha en Häckenspelare, men jag har förståelse för om man inte tar in någon också. Så ja, på grund av att det är svåra matcher och att de brukar släppa in så kan det vara lite lurigt, helt klart. Just det. Men utifrån ditt snack också, utifrån hur de flesta var resonerat, så kan man väl ändå säga att Lund känns kanske som den som, Lund och Hovland har kanske mest höjd. Jag skulle kanske säga att Lund är ännu högre höjd med tanke på att han har både ett offensivt hot men också offensiv och defensiv bonus. Jag tänker att det kanske inte kommer att höra till vanligheten att Hovland, i alla fall har jag tänkt så hittills när av det jag har sett, att det hör inte till vanligheten att Hovland kommer nicka in en boll. Nu råkar han göra det två på en match, men det kan dröja liksom 10 omgångar till innan nästa kommer. Ja, alltså jag kan väl känna att Lund har också bra höjd. Så ja, egentligen om man ser till generellt och vi kollar på frikortslag och så där, så tror jag att de flesta kommer ha Lund. Och det är ett jättebra alternativ och det är ju Hovland också. Det som är lite spännande med Fridriksson tycker jag, det är ju alltså, det är två jättetuffa bortamatcher. Och ja, alltså Lund kan ju vara frejdig på sin kant oavsett såklart.
Men det kan bli lite tuffare att komma runt. Medan Fredriksson har visat att han är väldigt bra på defensiva bonuspoäng. Och om vi möter nu då två bra lag på bortaplan, så kan det ju vara så att han plockar på sig två där. Och det kan ju vara värt mycket. Och han, jag vet inte hur mycket mindre han kostar nu, men han är väl 5,5 och Lund är väl 6,2 eller någonting. Jag har inte Ja, fått. något sånt. Det var väl en halv Ja. miljon från början och så har det. Ja, och nu är det typ ja, men 0,7. Ja. Och det kan ju frigöra lite pengar om man vill sitta på ett tryggare alternativ i backlinjen på till exempel Djurgården eller Bayern. För där finns det ju också lite prisskillnader och mer eller mindre trygghet beroende på vad man väljer. Just det. Så, ja, det finns för- och nackdelar med det. Det är väl bra, men Hovlande och Lund är liksom två bra alternativ, men Fridriksson också om man vill ha lite billigare väg in där i backlinjen. Ja, precis. Men då är det ju också så här, alltså Lund, Degerfors hemma, absolut. Alla dagar i veckan har jag hellre Lund än Fridriksson. Och efter dubbelomgångarna, när det är lite lättare schema, skulle jag också föredra Lund. Så, men i dubbelmatcherna så skulle jag säga att det är kanske lite 50-50. Och kanske, alltså min känsla, eller vad jag känner är väl att Fredriksson har minst lika stor chans till poäng, om inte mer, på grund av vad det är för matcher de har. Så då får man ju väga det lite. Alltså, vill jag satsa mer på dubbelomgångar eller vill jag känna att jag har lite högre höjd över tid? Så ja, det är spännande att se vad folk går på. Ja, kan man fundera. Vi kan ju säga schemat, det finns ju här i grafiken. Att i omgång 8 nu så är det Degerfors hemma. Vi får ju startelvan och sen borta matcherna då i dubbeln med Malmö och DIF. Sen är det Göteborg hemma, Varberg borta och Mjällby hemma. Så det är ju ett riktigt fint schema, både defensivt och offensivt skulle man kunna säga, frånsett dubbeln då, då. Ja, absolut. Men vi hoppar till mittfältet och så kikar vi lite på Rygaard, Samuel Gustafsson och Romeo. Och skulle jag välja nu, jag sa det i frikort, eller när jag gjorde en frikortsvideo inför omgång 7, att skulle jag välja nu, då skulle jag välja Rygaard istället för Traoré. Håller du med? Ja, det gör jag. Jag valde att plocka in Rygaard, så jag satt på Rygaard och Larsen och så hade jag Abrahamsson då. Och Rygaard har ju kommit igång mycket mer, tycker jag. Och det ser vi på siffrorna, att han levererar både offensiva och defensiva bonuspoäng och även returns. Så jag tycker att absolut, över tid så skulle jag hellre ha honom än Traoré. Sen så i dubbeln så, alltså Traoré fungerar lite som en sköld också med tanke på att han är ägd av så många. Och sen i dubbelomgångarna när det är svåra matcher så kan jag också se att Traoré kan vara ett bra alternativ då. Det kanske kommer finnas lite mer utrymme bakom backlinjen och i det spelet så är han ju väldigt farlig i djupled och kan säkert orsaka mycket trubbel för motståndarna. Nej, precis, han är ingen centertank som man drar in bollar på, utan han behöver ju kanske en hög backlinje liksom, som man kan springa bakom och springa Ja. in och ut i lite. Troligtvis tar han ju nästa straff också. Så. Ja, det blir nog så. Han ger nog inte bort den. Nej. Vad ska man säga mer om Samuel Gustafsson? Stabilt, kanske inte mycket mer. Romeo. Han skulle, det känslan är att han skulle kunna gått ifrån de här första omgångarna med mer poäng än han har gjort. Ja, han missar ju en straff och sen så har han ju skjutit mycket och hade något skott i ribban tror jag. Så absolut hade han kunnat. Ja, det är ju ett bra pris också. Sen är väl det kanske, ja men det är lite mellanmjölk ändå. Det är ju inte Rygaard, men det ser man ju på priset också. Men jag håller med dig, han hade kunnat få med sig mer. Samuel tycker jag däremot har kommit igång lite mer nu. Att jag tycker att jag ser mer av honom i spelet och även att vi ser att det trillar in lite fler poäng. Och han är ju fortfarande på en del fasta också, så det är ju alltid ett plus. Alltså så här, för säg att han tar en bonus liksom mer på grund av sina fasta i båda matcherna, då är det 2 poäng totalt.
Ja. Då är det 4 poäng liksom, och det gör ju skillnad då. Så man Ja. vill ju samla på sig sådana spelare som är trygga och som att man åtminstone får mer än 1 eller 2 poäng på. Ja, och om man vill sitta på Romeo behöver man också tänka, alltså, med tanke på att Häcken har ett bra schema efter dubben, så stundar det ändå att Simon ska komma tillbaka. Han är väl inte redo just nu, men han kommer ju ta över den platsen så fort han är redo. Garanterat. Kikar vi lite på den offensiva trean så är det Larsen där som du har nämnt i fin form, även om han inte gjorde någonting sist när jag hade honom som kapten. Nej, samma här. Traoré längst fram och sen Uddenäs slash Sonko på sidan. Du tipsade ju mig lite inför mitt frikort att jag skulle gå på Uddenäs och du fick ju rätt. Han har gjort riktigt bra med poäng, men hans plats känns ju inte riktigt säker. Nej, alltså jag kände det när du drog frikortet där att det kunde vara en riktig joker. Och jag tror han tog ganska bra poäng där. Ja, Både mål och assist och sådär. Så jag tror att det, men inför dubben så tror jag inte det på samma sätt. Jag menar, Sonko är tillbaka och jag skulle säga att Sonko är ett bättre alternativ. Men det är fortfarande osäkert såklart. precis. Sen som sagt, Sadiq är på väg tillbaka. Jag har inte hunnit vara förbi på GPA så jag har inte hunnit se så mycket av det. Även fast jag cyklar förbi det på väg till jobbet då. Men de tränar på förmiddagarna och då har jag lektioner så det blir svårt. Just det. Så jag har inte någon inside just där och vet inte exakt när Sadiq kommer tillbaka. Här vill jag se lite, men det var det jag kände också, att jag ville ha spelare som är säkra och säkra för 2 dubbelmatcher, så Ja. jag avstod. Men hade jag gått på Uddenäs så hade jag haft mer poäng, för jag tror att han gjorde väl 8 poäng när han gjorde sitt mål, och så fick han i 2 ass när han fick 10 poäng och så där, tror jag. Just Så det. han har gjort fint med poäng sedan dess, så Ja, så var det. det hade varit något. Ja. Nej, men överlag känns ju elvan fortfarande väldigt stark, och det fanns ju lite frågetecken där med tanke på att ni har haft en hel del skador, men det känns som att ni har rett ut stormen ganska bra ändå. Sen är det klart att det blir ju inte riktigt lika bra när de ordinarie spelarna ersätts av sina ersättare, men ni har klarat det Nej. helt bra, ganska bra ändå skulle jag säga. Ja, och det glömde vi ju nämna i början där att det var ju mycket skador och med tanke på skadorna som fortfarande är så är jag fortfarande väldigt positiv när det kommer till liksom Häckens nuvarande situation och framtid. För när man tar hänsyn till det så förstår man ändå att vi gjort en väldigt bra insats. Jag menar, Hammar, jättestort tapp och det har varit oroligt. Men vi ändå håller på att rida ut det. Så får vi se om det går eller inte. Nej, precis. Hammar och Sandberg känns ju inte som att de är exakt samma spelartyp direkt. Nej, Sandberg är ju mer ytter och liksom inte inspelar på samma sätt. Och de relationerna som sitter mellan Hovland och Hammar är ju inte samma som Hovland och Sandberg såklart. Och ni Fredriksson var borta där också och Simon är borta och Sadiq borta. Och ja, då känner man bara, herregud, jag vill inte få nog snart. Ja, jag håller med. Det är lite synd om er där. Nej, det ska jag inte säga att det är. Nej, Men vi har men presterat bra trots detta, skulle jag säga. ett välförtjänt topplag, absolut. Och det är väl inte riktigt Malmöklass, men det är ju ni som ligger närmast och skuggar både spelmässigt och kvalitetsmässigt. Liksom. Så, Ja. det ser starkt ut. Sen är det ju den stora frågan. Kan vi också ta ett fantasyperspektiv, men sen när vi närmar oss sommaren så kommer det bli ett uppehåll också liksom, och då Ja. fönster som öppnar och spelare som kommer säljas. Så det finns ju stor risk att flera av de som levererar bra kommer kanske lämna för utlandet. Både någon av bröderna Gustafsson, kanske Larsen, kanske Traoré liksom. Ja, Sadiq var ju så supernära på att lämna också, så Ja. vi får väl se hur bra Martin Eriksson kan erbjuda de spelare som eventuellt lämnar. Men lite känns det ändå som att ni har inte samma kvalitet på bänken, men ni har ändå liksom ersättare, fullgod ersättare på plats. Så det har ni ju nästan visat nu på början av säsongen också. Ja, när det gäller yttrar och så är det ju många på väg tillbaka. Jag menar både Sonko och Sadiq och sen så finns ju Sana där också och Ali Youssef. Det finns ju om vi blir friskare. Ja, Så precis. det är väl såklart, alltså bröderna Gustafsson, när de lämnar så kommer det ju inte gå att ersätta dem med samma kvalitet. Så är det ju bara.
Så att jag känner lite att man får njuta så länge det varar. För när de lämnar så ja, då är det svårt att se att det ska kunna fortsätta puttra på som det gör nu. Men det känns ändå stabilt framöver skulle jag säga, även om ni skulle förlora en del spelare i sommar. Men Ja. absolut, ni har ett SM-guld, ni har fin form och det ser bra ut. Så. Vi hoppar vidare lite för det är ju en double game week och det är ju spelare och vi har gjort en liten lista, eller du har gjort en liten lista som jag klippt in i grafik här. Så Just det. kika lite på de spelarna och den första spelaren som du rekommenderar, det är faktiskt den spelaren som jag tog i mitt frikort i omgång 4 tror jag det var jag drog i frikortet, eller om det var 3. 4 var det då. Lund där, ytterback, vi har varit inne på honom mycket, liksom stark på defensiv och offensiv bonus. Man känner ju att är det någon back som ska få träff, eller jag kände det i alla fall när jag tog in honom, att är det någon back som ska få träff i dubbelomgången och liksom fram tills dess så är det han. Men jag skulle säga att han var mer offensiv för några matcher, eller fick in fler inlägg. Alltså för, i början kändes det som att det var mest otur att han inte fick en assist 3 matcher i rad. Nu känns det som att han kommer inte riktigt lika långt fram, eller är det liksom, är det en synvilla från mitt håll? Alltså jag tycker ju att Lund är den spelare som har utvecklats mest under den här säsongen i Häcken. Som har tagit störst kliv. Och som du säger så har han ju kommit runt på kanten väldigt bra. Alltså vi såg mot Sirius till exempel. Det var som ett godståg bara fram och tillbaka. Och det är klart det kanske har varit lite mindre de senaste matcherna. Men jag tror fortfarande att det är ett jättebra alternativ. Och han kommer leverera bonus både defensiva och offensiva. Och han är alltid en hotbild när han kommer runt och slår sina inlägg. Men jag har inte suttit på honom så har jag varit irriterad varje gång som Larsen har släppt ut den där istället för att bli hockeyassen på Larsen varje gång. Precis. Men absolut, Lund är ett jättebra alternativ. Och han kommer nog sitta i väldigt många bussar också. Ja, det tror jag med. Både som en sköld men också som ett svärd. Liksom, alltså någonstans. Ja. Det känns som ett alternativ som många faller tillbaka mot. Ja, och som sagt, den där listan skrev jag för några dagar sedan och jag har ju suttit i, som i en grotta och hållit på med mitt frikort nu ett tag. Så att jag vet inte om jag är klokare nu ändå, men jag personligen funderar jag lite mer på Fridriksson med tanke på att det är ett billigare pris och han kanske kan ta bra med bonus mot svårare motstånd och med ett billigare pris kanske man kan få lite mer utrymme för andra spelare. Men det är klart, alltså, det är omgångar före och efter dubbelomgången också. Så att det är svårt. Men jag är lite, just nu är jag inne i de banorna och funderar lite kring det. Kanske spara de 0,7 miljonerna på Lund och till Fridriksson istället. Kanske, vi får se. Ja, men bra, det är intressant. Och sen Traoré har vi som nummer 2. Är det mest som en sköld eller hur tänker du kring det? Jag tänker 3 delar. Dels som en sköld. Sen så är han ju på straffar. Vilket har visat sig vara viktigt. Jag menar, Häcken har haft, jag vet inte hur många straffar. Många har det varit i alla fall. Och Ja, ni varje får ju gång 2 varje match här. Ja, och varje gång så tänker jag, såklart först blir jag ju glad. Sen tänker jag, varför skulle Simon skadat sig? När jag satt med honom från början. Nej, men straffarna ger ju mycket. Och sen så tror jag att han kan få bra ytor bakom backlinjen när vi möter bra motstånd i bortaplan. Och det kan vara mer en matchbild för honom. Så ja, det är lite så jag resonerar. Ja, men det är bra. Sen har vi Larsen och eller Larsen som ofta tar minst en bonus och har ett riktigt fint skott. Och också assistpotential när han är där ute. Alltså det är farligt varje gång han får bollen känns det som just nu. Och som sagt, han tar ofta en offensiv bonuspoäng och ibland en defensiv med. Och han är ju både bra som leverantör och avslutare. Så han säger, alltså det är bara att se på honom och höra honom i alla intervjuer. Han är ju liksom, han älskar ju att spela fotboll just nu. Och sådana spelare ska man ju satsa på. Nej, och när man har det, den inställningen i huvudet, man inte tänker, man bara gör och man gillar läget. Och är man anfallare och får liksom, eller offensiv spelare och får liksom lite målkänning, då kommer det ofta fler mål också. För att Ja. man är där liksom i huvudet redan. Precis.
Sen är förra årets poängkung och favorit Rygaard på nummer fjärde plats. Han har växlat upp lite. Alltså han är ju verkligen ett säkert kort. Alltså jag menar, skulle Häcken släppa in flera mål så drabbas ju inte Rygaard lika hårt som en back. Han har börjat, som du säger, växla upp med bonusskörden, både offensiva och defensiva. Han tar returns och han känns ju mer och mer som den stabila Rygaard som vi lärde känna förra säsongen. Så det är ju ett riktigt stabilt val. Sen är det ju prislappen där som är lite hög och då får man ju fundera på vad som är värt att offra för den. Och många har säkert en Häcken defensiv och sen har de Larsen och sen väljer de mellan Rygaard och Traoré. Och du går på Rygaard-vägen och som jag sa innan, det skulle jag nog också göra om jag gjorde nu. Men det skiljer ändå, så när man som Rygaard kommer över 10 miljoner börjar det märka i andra delar av laget också. Ja, det är ju så. Och då är frågan, vågar man sitta utan Traoré på grund av skölden och eventuella liksom straffar och sånt? Så det är ju en avvägning. Och det är ju lite billigare med Traoré än Rygaard, så Precis. ja. Man får göra sitt val där helt enkelt. Och sen på femte plats här så lirar vi in en liten joker får man väl säga. Han var väl den stora stjärnan när Allsvenskan började. Nu har han varit skadad mycket. Har du hört någonting mer om hur det är på hälsofronten där hos honom? Så han är med i träning, så det skulle kunna vara så att han är med på bänken mot Degerfors. Men jag vet som sagt inte jättemycket om det. Jag har som sagt inte varit där och tittat själv. Men det sägs ju att han är igång och tränar med laget i alla fall. Så gissningsvis är han med på bänken mot Degerfors. Om han får ett inhopp, det vet jag inte. Då skulle han kunna vara redo för en dubbelomgång. Men det är för riskabelt för att gå på. Ja, jag håller med. Så då är nästan Sonko ett bättre alternativ. Men det är heller ingenting som jag skulle rekommendera. Nej, skulle han vara fit, då skulle han säkert liksom finnas i de allra flesta lagen. Tror jag absolut. Ja. Men Ja. med tanke på det, så säger jag att han får ett inhopp på några minuter. Han får kanske ett inhopp på 15 minuter nästa gång man liksom varvar in några minuter i taget. Så han kommer ju aldrig få två starter. Och det är ju tveksamt om han ens kommer få en start i dubben. Nej, exakt. Så då skulle jag hellre serva in någon annan spelare där. Men joker, det får han gärna vara. Ja, han kommer säkert göra några mål ändå. Ja, vi får se. Ja, men avslutningsvis här, om man ska liksom snacka lite dina val, du har ju redan varit inne på det, men vilka tre Häckenspelare har du i ditt frikort? För jag utgår från att du har tre. Jag har tre. I nuläget så är det Fridriksson, Larsen och Traoré faktiskt. Just det. Men igår hade jag Lund. Så det kan ju ändras fram till deadline. Men där är jag nu. Jag har laborerat lite med att ha Rygaard och inte ha någon back. Det blir en dyr historia, men ja, vi får se vad jag får ihop. Men i nuläget ser det ut så i alla fall. Jag är lite sugen på trippel Djurgårdsdefensiv faktiskt. Jag kommer ju behöva gå minus i så fall och ta ut på sig igen. Men det känns som att de är de enda som kommer få en nolla i dubben. Men ja, Ja, och vi det får är se. det Kanske jag bättre funderar att dela på äggen så att säga i olika korgar. Ja, men den tanken har slagit mig också. Jag har funderat lite kring det. Och då det är frågan vilken man tar in då som den tredje. Om man ska ha råd. Om man vill även kunna växla upp till typ Thelin i elvan. Om man inte redan sitter där. Så ja, det är ett laborerande som manager i Allsvenskan Fantasy. Ja, mycket. Kan man säga. Yes, och man fram och tillbaka och statistik och planering och så. Så är det. Ja, men lycka till nu med ditt frikort. Nu står det Fredrik i grafiken, men du heter ju Petter. En liten miss från mig där. Men stort, stort tack att du kom i alla fall. Lycka till med frikortet, Petter. Tack så jättemycket. Tack för att jag var med. Ja, och stort tack också att ni var med och lyssnade. Dra jättegärna en like.
Tryck jättegärna på prenumerera. Är det så att du måste logga in så gör gärna det. Uppskattas mycket och det är helt gratis för dig. Så känner du att det är värt det så dra gärna en like, tips om någon annan och tryck på prenumerera-knappen så kommer det fler videor. Det kommer ju komma en video här med Degerfors lite senare. Men stort tack för att ni var med idag och stort tack återigen till dig Petter. Och lycka till med frikortet och hoppas att Häcken chokar lite nu snart. Det kommer nog. Ja, eller så går de seglar de till Europa som vi alla räknar med. Vi får se. Ja, men stort tack, allt gott, vi hörs. Hej. Hej.